Jag kan säga, det är nog lite tryck där inne. Vad sa du? Väldigt nära. Hur, var, hur? Du sköt nu cirka en centimeter lågt och en centimeter till höger träffar du. Okej, okay. Ska vi nå upp lite. Prova att dra ett skott till så det inte är bara... Jo, det är lite tryck här fram i pipan. Gör du en video? Ja. Då kan vi prata om kulorna här. Det här är Nosslers kulor. Och jag tror inte älgen blir så glad över dem. Jag tror inte det heller. Jag kan garantera att den kommer att komma ut på andra sidan. Jag tror det jag med. Jag vet av erfarenhet. Även på 500 meter så går den igenom. En 300 Winchester Magnum. Vilken siktar du på nu? Samma. Nu är det underkant av ringen och skjuter. Ja, då tar vi en till om det var avfyrningsfel. Ja, nej, det där var inte. Ta en annan tavla. Ta uppe till vänster. Ja, nästan. Det är pytte lite hög, alltså upp och höger. Ska upp och ner. Alltså, nej, du ligger precis ovanför mittpricken. Ja. Ja, den pricken är liten. Ja, då jag alltså, ligger precis ovanför den. Den ligger ju med fyra gånger förstoring, så man inte. Jag har skjutit en smäll till. Den pricken är i princip obefintlig. Den pricken är fan är den? Den är den är 5 mm i storlek. Antingen tar du samma tavla eller så tar du mittentavlan uppe. Nej, den ligger bra. Det ligger bra där det ligger, tror jag. Ja. Den ligger precis ovanför. Tror du rejektorn funkar? Nej, jag tror inte det. Gör inte sådär på min, för du får garanterat inte ut hulsan. Nu börjar pipan bli ljummen av 300 Magnum. Ja, 300 Magnum, det var en egen kaliber, vi har uppfunnit den. Och det är en rekylbroms AR-10. Ja, förresten, rekylbroms tillverkad av Mikael. Mikael Nissen, Göteborg. Ja. Funkar skitbra. Och för den som undrar så är faktiskt 300 Magnum en sak som dök upp på handladdningsgruppen. De har börjat kalla den för det nu, så att vi har fortsatt. Vi fortsätter med temat, för det var lite roligt. Och idag så är det fortfarande en Saco. Idag i Hunter-utförande. Ja. Inte Target. Nej, GRS har blivit vräkt. GRS sitter nu på en annan bössa. Också en 300 Magnum. Ja. Alla har en 300 Magnum, annars så är man ingen riktig jägare. Man måste ha en FNAR också. Det är bra med en FNAR. Ja, och så måste man ha en riktig riktig AR-15 också. Ja, det måste alla ha. Men det har vi inte än. Inte här. Inte alla här. Amerikaner måste ha det. Jag har ingen här än. Det är det problemet. Men får jäga nu i USA då? Ja, vi har ju redan en där, så jag menar, det är väl inte så svårt. Vi får skaffa fler. Vi måste ha fyra, minst. Ja. Nu kan vi ge dem en liten uppdatering på jackgruppen att vi inte har dött än. Okej, du menar så? Ja, precis. Det kan vi göra. Vi är inte döda ännu. Vi har bara varit lite AFK. Ja, lite offline. Men vi har gått om hylsor där nere i alla fall. Det är bra med han lämnade mycket hylsor efter. Det är bra med hylsor. Det behöver vi som skjuter så lite. Det var en snäll kille som var här. Det var någon som sa det. Jag minns att han hette någonting speciellt. Och han sa speciellt att vi sköt ingenting. Nej. Inte det minsta. Så vi klipper väl ihop den här videon och lägger upp den. Låter som en bra idé.